Fan vad god den var. Fan vad god den var. För övrigt så spelar jag in det här helt själv, så jag saknar dig, Kamera Daniel. Shoutout. Kolla in den här galna burgaren. Tja allesammans, Linus från Burgerdudes här. Jag är i ett supervarmt Brasilien, i Rio de Janeiro närmare bestämt. Och här bakom mig ser ni en ganska känd strand som jag tror ni vet namnet på. Jag kommer vara här några veckor för att träffa familj och vänner. Men jag ska försöka hinna käka lite burgare också. En liten varning är att avsnitt kan bli lite hackigt, för jag är här i några veckor och jag kommer resa runt mycket. Så jag vet inte hur mycket tid jag kommer ha för att käka burgare. Men förhoppningsvis hittar jag några guldkorn tillsammans med er. Och ja, med det sagt, låt oss utforska Brasilien tillsammans och se om vi hitta någonting bra. Nu är vi här i Rio som sagt, och vi är i Leblon, lite finare område till Rio. Och vi är på ett steakhouse som heter Sabor Dock, eller Sabor Dock som man säger här i Rio eller Brasilien. Och jag har tagit in deras husburgare. Det är en väldigt enkel burgare. Det är med aioli, majonnäs, det är lite pickles, rödlök och såklart. Många säger att det här är den bästa burgaren i Rio. Let's find out som vanligt, så nu tar vi ett bett. Riktig pjäs, hugger vi in. Fantastiskt saftigt kött, men det är ingen rostat bröd, det är bara på utsidan, de har grillat det lite. Väldigt slabbig, det är en schysst enkel burgare. De skulle ha saltat och pepprat lite mer köttet. Men det är ganska schyssta pickles, jag tycker rödlöken ger lite så här textur, det är bra. Överlag en bra steakhouse burger, och om ni är i Rio så är det absolut värt ett besök. Nu ska jag äta upp den här. Nu befinner vi oss i Ipanema, kanske en av de mest kända stadsdelarna i hela Rio. Fullt med roliga barer, trevliga restauranger här omkring, och såklart finns ju även schyssta burgare. Vi är på Icarnardo Burger som blir utsett till den bästa burgerhaket av flera publikationer och bloggare. Och första intrycket är att den ser jäkligt snygg och saftig ut. Ska jag ta upp den här? Kolla på den här skönheten. Klassisk cheeseburgare, senap, vi har ketchup, hackad silverlök, vi har ost, pickles. Kolla det här fina gyllenbruna brödet också. Nu tar vi ett bett. Jättegott. Köttet är supersaftigt, bra kryddat, schyssta pickles som verkligen bryter igenom, bra crunch från silverlöken, fluffigt, jättehärligt bröd. De använder ju American cheese här, vilket jag föredrar alla dagar i veckan framför deras original like platt och ost som de kallar det, som inte smälter så bra och blir lite mer seg. Det här ger lite mer krämighet. Jättetrevlig burgare. Det här kan vara Rios bästa burgare. Den här var jättegod. Rena smaker,
Klassiska smaker, jättebra burgare. Tummen upp. Det har gått några dagar och jag är inte i Rio längre utan jag är i en stad som heter Pilates nära den argentinska gränsen. Jag gjorde lite research innan och det är den 79:e största staden i Brasilien. Och om man skulle jämföra det med Sverige så är jag i Eslöv, Brasiliens Eslöv. Men vi vet ju att i Eslöv finns ju bra burgare, shoutout till Andys. Men då tänkte jag, då kanske det finns bra burgare här också. Och jag hittade faktiskt en smashburgare. Det var delivery only, men jag tänkte det var lika bra att testa det. Det här stället heter Corleone och det är ju, antar jag, inspirerat från Gudfadern-filmerna. Och här har vi den här rejäla smashburgaren som vi fick. Det här är en klassisk cheeseburgare med en twist. Vi har liksom senap, vi har pickles, vi har hackad lök och allt det där. Men istället för ketchup så har de barbecue-sås, vilket är lite intressant. Första intrycket ser lite blek ut och kolla hur massivt det här brödet är. Det är ju, ja, jag vet inte. Rasen ser lite sådär ut, men jag har blivit överraskad förr, så låt oss ta ett plätt och se hur god den är. Så är det överlag ganska bra smaker. Lite för salt skulle jag säga. Men bra pickles. Jag tycker barbecue-såsen faktiskt fungerar istället för ketchup. Men brödet är alldeles för mäktigt. Det är liksom nästan, det är svampigt. Det tar för mycket plats. Jag antar att de har det bara för att, ja, det är en delivery service. Så jag antar att de vill att brödet ska liksom hålla sin karaktär under leveransen då. Men det är alldeles för liksom tjockt för den här typen av burgare. Och det är tunt smashade köttpuckarna. Ganska bra smak, men jag skulle verkligen behöva lite mer stekyta för att få den här tillfredsställande bettet. Annars är det ganska schysst crunch från silverlök och pickles. Så överlag helt okej burgare, men och framförallt riktigt bra pris, typ 60 kronor. Med det sagt så ska jag checka upp den här burgaren och ja, vi syns väl snart igen, för det verkar ju finnas en hel del burgare här, annars så syns vi i São Paulo. Yes, vi är på Fabrica Hocca här i Pilates, ett bryggeri som också har en burgare på menyn. Det är en ganska enkel skapelse, men vi har här maltbröd, vilket är lite intressant. Se hur det smakar. Vi har bacon, krispig lök, ost och ja, jag tror det är det faktiskt. Och en hemlig sås som vi inte riktigt vet vad det är. Men jag tänkte att vi bara tar ett bett och ser hur den smakar. Skål! Burgaren är god. Jag känner kanske att den är lite åt det sötare hållet. Den här såsen de har är väldigt söt. Väldigt gott med den krispiga löken. Den gjorde jättemycket för texturen. Baconet, lite för sladdrigt för min smak. Jag önskar att de hade stekt på baconet lite mer. Men det är någon ganska schysst sälta. Brödet också helt okej, men det är lite åt det sötare hållet det också. Och det känns lite mer kompakt än ett vanligt, eller
vanligt bröd. Ett briochebröd eller ett potato bun-bröd liksom. Så jag är inte helt vän med det här brödet. Och ja, köttet smakar gott. Kunde varit liksom mer luftigt och lite mer bättre stekyta. Men med det sagt, det är faktiskt en helt okej burgare. Ja, bra smak, lite texturproblem som sagt, men den här kommer vi äta upp, det är inga problem. Och med det sagt, de har också väldigt god öl här, så jag klagar inte. Nu befinner vi oss på ett riktigt coolt ställe här i Pilates som heter Navi. De har liksom hantverksöl, de har schysst pizza och de har smashburgare på menyn. Och jag har beställt en ganska klassisk skapelse här. Det är en klassisk cheeseburgare, men som vanligt som jag upptäckt i Brasilien så saknar de här burgarna senap. Så det är bara ketchup, det är silverlök, det är pickles och det är dubbelt kött. Och ketchup så är det. Ganska mörkt bröd, men det ser ganska lovande ut ändå skulle jag säga. Så vi ska ta ett bett här nu. För övrigt så spelar jag in det här helt själv, så jag saknar dig, Kamer Daniel, shoutout, men jag ska nog få något content av det här ändå. Men då kör vi och tar en tugga. Det här var en ganska schysst burgare. Gillar pickelsen, bra syre i dem. Skulle önska att de var lite tjockare för att skapa lite skönare textur. Vi har lite trevlig silverlök som ger ett bra crunch. Köttet var okej. Alltså jag skulle verkligen vilja ha lite mer stekyta på det. Det som egentligen är det största problemet är att de har bara liksom en skiva ost, verkar det så. Jag skulle gärna ha sett en skiva mellan köttbuckarna för att få upp lite krämighet. Och jag skulle nog säga att det största problemet annars är brödet. Det är lite så här, jag vet inte, det känns lite så här fralla fullkornsaktigt. Eller inte fullkorn, men det är åt det mörkare hållet som ni ser. Och den smakar lite så här sött frukostfralla, ja, pommesen. En av de bästa på hela resan faktiskt. Bra krisp, trevligt potatis, mjukt inre. Bra kryddning, sälta. Den här början är helt okej. Den är nog nöd och näppe godkänt. Inte mer, men inte mindre heller. Så nej, men den fungerar liksom. Känns bra efter en hel dag här i Pilates. Så jag ska äta upp den nu, så hoppar vi vidare till nästa burgare. Jag är i Punta del Este i Uruguay och har precis beställt in en burgare från Betsy's. Ja, jag ska ta upp burgaren här. Den ser ganska skum ut. Kolla in den här galna burgaren. Den är inte så galen på pappret. Det är pickles, det är rå rödlök, det är bacon, det är ost, dubbla köttpuckar. Men redan när jag känner den, eller håller den i handen, känner jag att det är kallt bröd och picklesen är iskalla och ja, osten är inte smält. Ni ser. Men vi tar ett bett och ser om farhågorna är sanna eller inte. Eller stämmer kanske man säger.
Det här, mina vänner, var tyvärr en riktigt tråkig burgare. Eller dålig, rent ut sagt. Brödet torrt och väldigt kallt. Orostat, smuligt. Jättekalla pickles. Baconet, segt, stenhårt. Köttbulkarna, tyvärr kompakta och inte alls mycket smak. Osten osmält, sa jag det? Ja, det ser ni ju på bilderna. Ketchupen, för mycket. Blir liksom för sött både på undersidan och ovansidan. Och pommesen. Ja, det är väl de som är okej med måltiden. Men annars, en ganska dyr och tråkig historia. Om ni är i Punta del Este och ska äta en burgare, skippa Betsy's, för det var inte bra alls. Jag kommer inte äta upp den här burgaren. Tyvärr. São Paulo. Jag har sprungit runt hela stan med småbarn, jag är trött, jag är svettig. Jag har käkat på en av världens bästa restauranger som heter Casa do Porco bara för några timmar sedan, som var fantastiskt. Och ja, men jag tänkte, jag kan ju inte avsluta dagen utan att äta en burgare. Och den här, mina vänner, det här är en hängmörad, den börjar med hängmörad kött på Holy Burger, utsedd till en av de bästa burgarna i Brasilien och São Paulo av burgarguiden Hamburger Perfeito, som är go-to-guide här i Brasilien. Kolla på den här fina skapelsen. Jag tycker vi tar ett bett på den direkt. Och det ska vara ganska enkelt den här början. Som sagt, hängmörad kött, och det är bacon, kanderat bacon, ost och that's it. Ta bort pommesen här. Supersimpel burgare. Köttet är helt fantastiskt, saftigt, det är löst, man har en riktigt djup köttsmak, trevlig krämig ost. Vi har den här liksom kladdiga, söta, lite rökiga, sältiga såsen. Påminner typ som en barbecue-sås, men lite liksom inte så rökig skulle jag säga. Men fan, det gick sig fint med köttet. Det här är en fullpoängare. Fan, vilken bra burgare det här var. Riktigt bra burgare. Om ni är i São Paulo, gå till Holy Burger, för det är fan en fullpoängare. Fan vad god den var. Fan vad god den var. Så gott. Bästa början under resan. Vill du ha det? Yes. Här får det bli en voiceover på grund av den höga ljudnivån. Cabana Burger är Brasiliens svar på Shake Shack och har idag över 20 stycken restauranger i Rio de Janeiro och São Paulo. Vi testade dem för första gången 2018 och tyckte redan då de serverade riktigt bra burgare. Och det kan vi faktiskt konstatera att de fortfarande gör. Köttet är saftigt och löst, brödet är superfluffigt och alla smaker sitter. Deras rosmarinspommes var också jättegoda med en schysst krispighet och smak. Vi kanske skulle vilja ha en något mer tilltagen stekyta och kanske något som bröt av den söta såsen. Men i slutändan serverar de fortfarande en väldigt bra burgare och är väl värda ett besök.
Här sitter jag i en hotellobby med en takeaway-burgare från Bucina Burgers. De har blivit utsedda till Brasiliens bästa burgare av burgarguiden Hamburger Perfeito och förväntningarna är minst sagt väldigt höga. Deras fasta restaurang är tyvärr under renovering, men deras leveranskök låg bara 5 minuter från hotellet, så man får ju faktiskt passa på. Deras enkla baconburgare kanske inte ser mycket ut för världen, men oj vad god den var. Köttet var extremt saftigt med en djup smak som samarbetade perfekt med det klockrena baconet. Det här är utan tvekan en fullpoängare och vi kan förstå varför många anser att detta är Brasiliens bästa burgare. Vi ser fram emot att testa burgaren på plats när restaurangen väl öppnar igen på riktigt, för detta är världsklass helt enkelt. Detta var en perfekt avslutning på en riktigt rolig burgarresa och jag är glad att vi hittade några riktigt fina guldkorn tillsammans. Jag hoppas att ni gillar detta lite speciella avsnittet. Och om ni gjorde det, glöm inte att ge klippet en tumme upp och klicka på prenumerera-knappen, så ses vi snart igen på nya burgaräventyr.